Tjenare och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal. Idag ska vi köra Farming Simulator 17 och vi ska göra lite saker på det här spelet. Idag ska vi köpa en ny traktor, men vi ska sälja en traktor först. Och det är våran den här gamla traktorn. Det blir lite dålig timing här, för jag skulle egentligen koppla in ratten. Det blir mycket roligare då. Jag vet inte om det blir så roligt för er, men för mig blir det rätt så roligt. Men vi kör ändå, tänker jag. We drive till shoppen och säljer den här gamla dretet. Den känner jag liksom. Jag behöver inte ha kvar det här skiten. Svänger in hit. Där var den här. Jag tror vi ska hit, va? Jo, ska vi. Så stänger vi traktorn. Så säljer vi den. Fick rätt lite för den, men nu ska vi köpa den här nya traktorn. Som nu är en Rabastager. Den är ju riktigt fin. Ser ni, den är så himla stor. Vi ska ha Rabba 300 wheel setup. Och ta twin wheels. Men det blir riktigt dyrt. Vi tar standard. Nej, jag tar den. 16 000 är inte jättefarligt. Men det tog mycket av våra pengaförråd. Men i alla fall, här har vi våra nya traktor som kommer att bli en familjemedlem på den här gården. Nej, fram motorsågen. Den är stor. Ha. Riktigt stor. Vi hoppar in i den och ja. Här har vi den. Vi kör iväg med den här skiten. Har den nästan lyse. Det här tycker jag är lite konstigt. Den har ingen framlyse. Den har bara baklyse. Men vi kan köra hem den här senare. Det är en bra traktor. Nu vet jag inte vilken vi ska ha i skogen, men jag tänkte att vi ska sälja alla skogsgrejer, så skiter vi den vägen. Vänta. Nej, det kommer ingen lyse. Men vi drar till den här Valtra N-serien som har en bal grip här, om man ska säga. Vi ska kolla på en sak till. Och det är press. Baling technology. Nej, den hade inte jag tagit in. Ja, det var inte jättebra. Not so good. Inte startade ens. Då drar vi hemåt med den här traktorn. Och får hoppas att det kommer bli bra helt enkelt. Den här traktorn är bra. Den köpte jag. Ni kan se där nere i hörnet där farten är. 2,1 H står det bara. Jag vet inte riktigt vad det ska betyda, men ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga.
Oj, shit. Var ska just det, sväng. Nej. Men kör fram. Kommentera i kommentarerna om ni kan vissla. För det kan jag. Haha. Herregud, de där dumma bilarna. Det är konstigt, man flyger liksom inte iväg när man kör. Jo, det är just det man gör. Man flyger iväg om det typ kommer en bil. Man ska vi in här. Hit ska vi. Man flyger bara iväg när man kör på en bil. Det är liksom dåligt. Ja, det skulle svänga. Vi ska ta och såra här med våran Rabastager. Det är, ja, vi hinner inte så mycket på den här avsnittet. Men jag tänker säga så här att jag börjar med Farming Simulator-serien. Den är rolig. Det är roligt att köra Farming Simulator. Och jag tror det är folk som uppskattar när jag kör det. Liksom. Jag tror ni gillade det. Jag tror ni gillade det. Det är bara det. Oj. Men det är bara roligt att se mig i min nya webcam. En Logitech. Och den där är också tjänar massa pengar på. Eller, alltså jag har köpt massa skit liksom. Som jag knappt behöver. Men som kan vara bra att ha liksom. Nu är vi hemma på gården. Nu kan vi kör ner traktorn här. Oj, så där ja. Vänta. Upp, så. Vänta, vad gör det nu? Bort med lyserna. Är det lyset på? Japp. Det är just där det är. Så nu. Sen stänger vi av traktorn. Så, vi kan lika gärna gå upp. Och vad säger ni? Ska jag köra hem Rabastagen? Det gör vi. Sen så sätter vi den här på sådd. Eller ja, vi kan kalla det där. Att den får så. Och sen kan jag sätta på arbetare på tröskan. Så kan ja. Och sen ska vi köra iväg lite säl så vi får lite mer pengar och kanske eventuellt samla till ett nytt gärde, för det behövs liksom. Det blir inget roligt att bara ha såna här gärden. Då kan man lika gärna ha kvar sina gamla traktorer liksom. Men vi tar en liten paus. Eller jag måste sluta spela in och sen så ja, det håller på att stängs av. Så ja, ses. Nu är det lite bättre. Nu är den ställd på 0 igen. Så nu kan vi hålla på 10 minuter till kanske. Jag har försökt och ja, det är en sak jag måste säga. Det är en sak ja, det är så här att jag försökte få tag på Lucky Islands och det verkar inte riktigt jag vet inte hur man får tag på det. Och jag vet ju att det är en annan YouTuber som heter UFO6M som är väldigt stor. Eller inte väldigt stor. Han har 100 000 prenumeranter. Men han spelar ju Lucky Islands som jag tycker är lite för tjatigt. Så jag tycker att han ska testa mer nya spel. Men i alla fall, han spelar ju det. Och jag har för mig om att något avsnitt
la en länk i beskrivningen till Lucky Island. Så om jag får tag på det här videoklippet så kan jag visa när jag kör Lucky Island. För jag vet inte om jag har kört den. Men det är väl att man ska fightas. Och jag är inte jättebra på Minecraft själv. Men det blir nog jättebra. Ja, det blir ju nya spel sen. Jag fick en liten idé om vilka spel jag ska göra. Jag tänker försöka kanske köpa ett spel som heter Spin Tires. Och det tycker jag är det är ett roligt spel. Ja, det kan man ju köra, för det är lite roligt att köra lera så. Har inte jag tagit... Nej, det hade jag inte. Den här. Ja, det var något som jag hade sålt. Ja, det håller på att växa. Nu är vi hemma i alla fall. Det är en himla skittraktor som heter Analysen, men kommer väl leva. Så, och så stänger upp det. Bra. Jag tycker vi gör så här nu, att vi vrider upp tiden till 120, så det kan bli dag någon gång. Men vi kan lika gärna göra så här. Ja, just det, vi kan göra så här först. Det första vi gör är att sätta på den. Aha, han har full tank. Men stänger av den här skiten. Och sen så fäller ut och sen så tömmer vi. Ut. Sen så den här kärringen har. Det här är en av mina bästa traktorer. Den är liten men väldigt bra. Jag körde en väldigt stor kärra med den här traktorn. Det gick ju jättebra. Oj. Jag pröttade. Vad är det här då? Det är vete. Vi ska gå in och kolla vad man får för det här. Vete. De har det på Denton Bakeries. Nej, vi ska till Mary's Farm tycker jag nog vi ska till. Och det håller sig på det där priset. Och det här priset är bra, kan jag säga. Riktigt bra. Men vi kör iväg det här till det går ju upp och ner hela tiden. Jag vet inte riktigt vilken. Ja, den här kan vi ta sen. Sojabönor. Det blir nog jättebra. Den kan vi sälja sen också. För jag har för mig att jag har lite sojabönor. Så jag ska bara sätta på den här. Och sen när klockan är 05
05 någonting kan vi åka och sälja allt. Åka och sälja allt och få lite pengar. På den här, oj, på den här åka iväg och den här kan stå. Vi ska inte använda den här traktorn utan vi ska använda våran Valtra N-serie. Den är stark, snabb, den går 50 km/h. Det är väldigt snabbt. Där har vi min Joskin-kärra, den är lånad faktiskt. Det är en ny grej i Farming Simulator 2017 att man kan låna grejer. Så vi tar våran traktor här nere och kör. Rätt så skitig. Åh nej, det är dimma. Där kan vi ställa där. Eller hela lasten ska vi ställa där förresten. Så. Backar vi och kör. Hämta våran Joskin-kärra. Eller om det heter Joskin eller Joskin. Nej, inte ICB och de där grejerna. Not. Så. Då kör vi. Ni kanske tycker att den här traktorn är rätt så liten, men jag tycker faktiskt att den är stor motor i den. Den har 164 hästkrafter tror jag. Så, men nu håller programmet och stanna så jag kommer tillbaka snart. Nollställ då. Stopp. Nollställ. Starta. Så. Det blev lite fel. Vi gör det lite snabbt då. Vi ska ha sojabeans. Blir det full last skulle vara riktigt bra. Nej, det blev det inte. Men var skulle vi nu då? Där. Vi åker till Goldcrest Perfect Grain. Vi ska se vart det blir. Goldcrest. Ja, där. Ligger inte så långt härifrån. Det här blir nog det sista vi gör på det här avsnittet. Så kommer jag med ett nytt avsnitt imorgon. Men vi åker och tippar det här. Då kanske jag tog en riktig ångväg. Men tror inte det gör någonting. Blinka. Blinkersen stängdes av sig utan att jag behövde stänga av. Ja, det är rätt tungt det här. Jag undrar verkligen hur stark den här traktorn är. Om den har 164 hästkrafter, man vet aldrig. Kanske har mindre. Var det vi skulle in? Nej. Längre.
Hit ska vi säkert. Japp. Såklart. Wow. Nu kommer djuren och blir skitiga. Jag ger vad snabbt det går. Det är dit man ska. Vad mycket pengar vi får! Kolla på den summan av pengar. Nu ska man nog passa på och så massa sojabönor. Jag tror jag har väldigt mycket sojabönor där hemma. Fast nu har jag ju ingenting. Men det var allt för den här gången. Hoppas ni har det bra. Ta upp videoklippet och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Hej då!